Tjena, hallå, Fredrik. Tjenare, välkommen. Du, det här du håller till. Ja, ja, det är ju så här att på mitt visitkort nu för tiden så står det i princip tre saker. Ja. Skeppare, underhållare, föreläsare och fastighetsägare. Jag äger lite koken. Ja. Ungefär av den här karaktären allihopa. Det här är ju en plåtlåda som en gång byggdes för ett tryckeri. Nu är det annan verksamhet här i. Själv bedriver jag ingen verksamhet i fastigheterna, utan jag äger dem och hyr ut till de som är roade. Den här delen av denna lokalen här, som tidigare var regelrätt kontor då, är numera konstnärsateljéer. Det är 7 små olika rum där det sitter konstnärer. Några är ljudkonstnärer, andra är textilkonstnärer, någon foto här inne till exempel. Men här har du någon slags liksom, kaptensrum? Ja, just det. Jag har ett kyffe här där jag, det är mitt vaktmästarlokal kan vi säga, för mitt åtagande här då som fastighetsägare. Samtidigt som det egentligen är det en exklusiv utsikt. Vi tittar på den uppfattningen. Speciellt om man nu är i Göteborg eller har känsla för Göteborg, så är det en spännande utsikt. Här ser vi den gamla bron över älven, som i dagarna nu ska ersättas med en ny bro. Det är ett jädra diskuterande och alltihopa. Och det vi ser här, är det rakt över här, i det område som kallas för Frihamnen i Göteborg. Det ska vi byggas med nya bostäder inom den närmsta 10-årsperioden. Så att det nya Göteborg kommer att nå ända fram till gatan här. Mm, hur ofta sitter du här? Typ aldrig. Nej, men, alltså, en dag i månaden sitter jag här. Och om jag behöver administrera. Annars så har jag den som förråd och vaktmästarkyffe när jag är här och lagar någon läckande kran eller något liknande. En del gör jag handfast själv, det som jag klarar av och inte behöver anlita experter för. Och här ser man ju också lite om ditt golfintresse, va? Vad har du i handicap? 23,0 tror jag just nu. Ja. Ja, och så är min musikanläggning. Jag har precis idag på förmiddagen varit ute och gjort ett gig på ett församlingshem i Göteborg. Det tycker jag är väldigt roligt, sjunga, spela och ljuga. Jag sjunger med en tjej som är professionell vissångerska. Och så är jag professionell köttgubbe. Och så gör vi en grej ihop. Ja. Visor kan man säga. Mycket Göteborgsrelaterat. Men också ett Hasse och Tage-program där vi gör Hasse och Tage-låten. Men du håller dig i form också här då, eller? Ja, alltså, den här står ju bara här och samlar damm. Den symboliserar ändå på något sätt att sen jag hade en hjärtinfarkt för några år sedan, så försöker jag tänka på att inte äta för mycket och att röra mig lite grann. Minimera intaget och maximera utflödet. Det är egentligen bara att se på en bild. Och det är den som på något sätt, det är så här jag vill se mig nu för tiden. Här är han. Här är han, skeppan. Exakt, och du ser att det är många ränder på axlarna där. Ja, 4 va? Ja, det är jättemånga. Och jag är på det här fartyget just denna dag, tjänstgjorde jag som skeppare, befälhavare. Då får man ha många ränder. Är det Ellen eller? Det där är Svea av Bohuslän, just den båten. Vi har ju, kan vi se på nästa bild också då. För här ser du vår samlade flotta om 3 stycken fina små skärgårdsbåtar som är våra och som vi bedriver turist- och eventtrafik med i Göteborgs och Bohusläns skärgård. Bredvid ligger en skuta där också. Ja, den är. Ja, just det. Den är inte vår. Och från då den här fantastiska vyn så tackar TV-fabriken för vårt besök. Kul att se hur du har det. Det var extremt roligt att ha det här, allvarligt talat. För att det blev också en liten nostalgitripp för mig faktiskt, eftersom vi på något sätt avhandlade den offentliga delen i min yrkeskarriär.